Jag ska bestämma gränsvärdet genom att förenkla rationella uttrycket först. Så då får jag skriva limes här. H går mot 0. Det är kvar alltså. Och sedan så ser jag att båda termerna här innehåller ett H. Det är det som jag är intresserad av att bryta ut, eftersom att jag har en nämnare som innehåller H. Så om jag kan bryta ut ett H ur hela täljaren, så kan jag förenkla H här i täljaren och nämnaren tillsammans. Så H, och bryter jag ut ett H här så får jag kvar 10. Och här så får jag 5 gånger H kvar. Så där, och så har jag delat med H. Så har jag nu 2 stycken faktorer, och då kan jag ta och dela H med H, och dela H med H, det går en gång var. Så det här är det samma som limes H går mot 0 för 10 adderat med 5 stycken H. Och när H går mot 0 så ersätter jag H med nolla. Då får jag 10 adderat med 5 multiplicerat med 0. Då får jag 10 adderat med 0 som är 10.